mikrofonerna, då ska vi samlas ut till foajén. Jo, vi ger dem en stund avslappning. Massage och spa, vi slår för det bra. Ni ser skeptiska ut. Varför det? Jag trodde ni skulle jubla. Herregud, här har vi hyrt in professionellt folk. Sånt ska man säga. Och nu har ju tur, ni är ju inte hela gruppen. Det betyder att ni kommer få ordentlig både massage och spabehandling. Men då är det nämligen så här, för att ni är ju fortfarande för många. För att alla ska gå på ett ställe. Så då har vi en strategi. När vi pratar, hur ska vi enkelt och snabbt dela upp dem i grupper? Ögonfärg och namn och så vidare. Det tar för lång tid. Så vi gjorde en sticka så här. Och de som är kortare, den här längden och kortare, de kommer att få spabehandling. Och de som är längre, de kommer att få massage. Visst låter det bra? Mycket enkelt. Och till min hjälp har jag Jeanette. Så hon kommer också gå med mätstickan. När man har blivit indelad så går man och ställer sig vid skylten. Där står massageskylten. Och här är spabehandlingsskylten. Och du är en massage. Massage, varsågod och stå. Du är spabehandling. Spa. Det får vara längre. Är det spabehandling? Eller vet du vad var längre? Nej, jag pratar in ett nytt. Jag tror att vi ser att bort den här massagen. Vilken tystnad! Håller ni på med tårt förberedda er? Eller hur? Jag vill att ni ställer er på led framför era skyltar. Respektive skylt. Massagegruppen ställer sig led här. Spabehandling. Då är det att ana lite fredags eftermiddagsleven och förväntan. Det tycker jag är härligt. Hörrni, då gör vi så här. Du kan väl visa dem till massage. Till massörerna. Den här vägen. Ja. Härligt. Har det gott, hörrni. Det får bli härligt. Oh, många ska på spa. Ni ser skyltarna här framme, eller hur? Här kommer ni se hur härligt ni kommer att få det. Jag hoppas ingen är allergisk mot gurkor. Det använder man gärna. För att ta bort svullnaderna kring ögonen och återfå. Ni är ju unga förvisso så ni kanske inte behöver så mycket. Men det kan vara skönt i alla fall. Förbered sig inför fredagskvällens alla nöjen. Det blir härligt. Känns det bra? Tyst grupp det här. Ja, men ni ser glada ut. Det gillar jag. Är ni förvånade över att ni ska få spabehandling? Ja. Det är inte det man förväntar sig av Norrbottens museum, eller hur? Ja, men hörni, jag tycker att vi ska gå till spa-delningen. Lite crowded, men det blir bra hörni. Så.
Ställ ihop er i gruppen så ni står nära varandra. Alldeles strax så kommer massören och ska behandla er. Ställ ihop er med er i mitten i rummet. Alltså jag kan inte ha klaustrofobi, jag vågar göra det. Alltså det jag kan inte göra. Är det så? Ja, på riktigt. På riktigt. Nej, okej att du går ut och väntar då. Bra. Gå ihop med er i grupp. Det här kommer bli härligt hörni. Jag vill se ett leende. Trodde ni på riktigt att ni skulle få spabehandling? Nej. Va? Jo, jag tyckte mig nog höra en och annan som faktiskt trodde på det. Eller hur? Massage, visst lät det härligt? Ni är ju totalt grundlurade. Hur känner ni nu? Va? Kanske börjar en klaustrofobisk känsla infinna sig i kroppen. Kanske vill du kasta dig mot dörren och skrika släpp ut mig! Eller kanske bara känner du dig irriterad över att du blev grundlurad. Orolig. Rädd. Förvånad. Vilken känsla du än har, så hoppas jag att du för en liten, liten stund kan tänka dig in i hur det kändes för de miljoner judar, homosexuella, handikappade, svarta, oliktänkande, hur de kände sig under andra världskriget, innan de på olika sätt blev avrättade. Och det här är ett av sätten. Det ljud ni hör nu, det är samma ljud som de hörde. Skillnaden mellan dig och dem, det är att du faktiskt kommer att komma härifrån levande. Det gjorde inte de. Det du hör nu som pressas in genom ventilerna, det är giftigt, dödlig gas som består av cyklon B, kolmonoxid. Varje andetag för dig närmare döden. 15-25 minuter tar det innan man slutligen är död. Du står här och du vet att du kommer härifrån levande, och det gjorde inte de. Skillnaden mellan dig och dem är också att du har kläder på kroppen. På sin höjd har du blivit tvingad att stänga av mobiltelefonen. Men vet du, de var nakna. De var nakna med löfte om att de skulle få duscha. Och inte nog med det, SS-soldaterna rakade av dem håret innan. Ja, man sa att det var av hygieniska skäl. Sanningen är den att håret är använder man för att stoppa madrassen åt soldaterna. Här var de inpressade. Kvinnor och män. Farmor och farfar. Mormor och morfar. Sådana som ni. Ungdomar. Barn. Babys. Här stod de inpressade. Och ni kan ju förstå hur de kände sig. En del av fick panik. Klaustrofobiska känslor och kastade sig mot dörren. Hjälp! Släpp ut mig! Öppna dörren! En del av fick så ångest att de stod paralyserade och kunde inte röra på sig. En del skrek. En del gjorde allt för att komma ut härifrån. Och en del kvinnor, de lyfte upp sina barn upp mot taket i hopp om att luften där uppe skulle vara bättre. Och kanske skulle barnet klara sig. Men många förstod att härifrån kommer man inte levande. Många kvinnor tog barnen nära sig. Tryckte de nära
försökte lugna dem. Man sjöng vaggvisor. När det var alldeles tyst och inget liv fanns kvar, då öppnade SS-soldaterna ventilerna och vädrade ut den giftiga gasen. Ja, man var ju noga att det inte fanns någonting kvar, för man ville ju inte själv drabbas. Och när det var gjort så öppnade man dörren, och den syn som mötte dem då var nakna människor som låg tätt omslingade om varandra. Nakna, avrakade håret, nersölade med blod. Rummet stank av avföring och urin. Och jag lovar dig att man kunde känna lukten av panik och ångest. Nu skickade SS-soldaterna in en tandläkare. En tandläkare som ofta själv var en judisk fånge. Han hade order om att gå in och bända upp käftarna på de döda, oskyldiga människorna. Och orden var att titta noga för att se om det fanns guldtänder. Om det fanns guldtänder, då var orden att bryta loss dem och samla in dem. Allt av värde skulle sparas, enligt nazisterna. Och när det var gjort, då började man bära de döda människorna till krematoriet, till ugnarna, och bränna dem. Ibland fanns det inte ugnar, så då bar man ut dem på gården. Och så staplade man dem upp i högar. Och vet ni, då hade man en strategi för att det skulle brinna så bra som möjligt. Och strategin var att man la de tjockaste liken längst ner. Jo, ni hörde rätt. De tjockaste. De med mest fett på kroppen. Då la man längst ner. Sen staplar man dem upp på varandra till en stor hög. Och sen tänder man på. Och där i lågornas sken av oskyldiga människor, där stod SS-soldaterna nu och sjöng och skrattade och berättade roliga historier. Och sen, när det bara var aska kvar av alla dessa oskyldiga människor, vet ni, då använde man askan bland annat till gödselmedel. För allt skulle återanvändas enligt nazisterna. Men vet ni, innan de var här, innan de stod här i gaskammaren, hade de blivit förtryckta i flera år. Uteslutna i samhället, förtryckta, utestängda. Judarna med sin gula stjärna som ständigt skulle sitta fastsydd på bröstfickan. Den gula stjärnan som lockade fram hat och förakt av omgivningen. Till slut fick man höra att det fanns arbetsläger. Arbetsläger där man kunde få skydd. Där fanns en fristad. SS-soldaterna knackade på deras dörrar och sa att de skulle packa ihop sina tillhörigheter, märka väskan med sitt namn och komma ner till tågstationen. Och det gjorde de. Farmor och farfar. Mormor och morfar. Pappor, mammor. Barn. Babysen. De packade sina tillhörigheter och begav sig ner till tågstationen. Och där väntade SS-soldaterna med ett leende. Ett leende på sina läppar. Sen tog man väskorna och så sa man: "Vad får du tillbaka när du kommer till arbetslägret? Det är ju därför du har märkt det med ditt namn." Och sen pressade man in dessa människor i boskapsvagnar. Boskapsvagnar som var gjorda för 10 hästar. Nu pressade man in 100 människor som stod packade som sillar. Och så stängde man.
Och där inne fanns det inga fönster. Det fanns ingenstans att sitta. Det fanns inga toaletter. Det fanns inte mat, det fanns inte vatten. Och ibland så kunde de här resorna ta dagar. Och det enda de kunde urskilja, det var om det var natt eller dag. För dagsljuset sipprade in mellan springorna i vagnen. Det var allt. När de slutligen kom fram så var de utmattade, trötta. SS-soldaterna öppnade vagnen igen med ett leende. Det var ett skådespel, så väl inrepeterat att judarna själv förstod inte vad det var som höll på att hända. Vilket öde som väntade dem. Runt omkring arbetslägren stod höga staket omlindade med taggtråd. Allt för att omvärlden inte skulle se vad som hände där inne. Nu pressade man ut dem. Och nu började judarna fundera. Vart hade de egentligen hamnat? Var det sant som ryktet sa att man mördade? Nej, det kunde ju inte vara sant. Och SS-soldaterna var ju så trevliga. Nej, det måste ju vara ett arbetsläger. Förvisso hade man familjemedlemmar som hade försvunnit. Släkt som man aldrig hörde av mer. Men ändå mörda. Nej, det är ett arbetsläger. Men nu tog SS-soldaterna och började sin selektering. Man tog ut de gamla på en gång. Barnen och bebisarna. Och även barnen de höll. De höll i mammas hand. Mamma. Mamma som är tryggheten i livet. Nej, jag vill inte. Men det var nu det skulle avgöras. Vilka skulle avrättas och vilka skulle få leva lite till? På natten träffade vi männen i lägret. Vi kvinnor, vi letade efter våra män. Och vi grät och var så lyckliga för att äntligen få vara tillsammans. Då skulle de ändå inte mördas. För det var väl ett arbetsläger. När det ljusnade på morgonen så såg jag på mina egna barn. Då såg jag hur smutsiga de hade blivit och hur utmärglade de var. Sen var jag så utmattad. Så jag orkade inte ens kämpa för lite vatten åt mina egna barn. Jag hade ingen aning om vad som skulle hända med oss. Det var då de började igen. Att sortera. De unga för sig och de gamla och barnen för sig. Den gången överlevde jag bara för att min svärmor var med. Hon tog barnen till sig när jag inte klarade av att släppa taget om dem. Jag har alltid skyddat mina barn. Men de gick med sin farmor, de litade ju på henne. Och innan jag visste ordet så var jag redan på väg mot andra sidan. Mot badet. På vägen mot badet så stod den civil tysk tjock man. Och vi kvinnor, vi ropade, var är våra barn? Var är våra barn? Vart har ni tagit dem? Vi vill veta. Jag skakade i hela kroppen. Och han svarade vänligt. Ni behöver inte vara oroliga. Vi tar hand om era barn. Vi ger dem det de behöver, mjölk och annat. I vår enfald så trodde vi honom. Vi trodde honom. Då kunde jag inte i min vildaste fantasi tro. Jag kunde inte tro att de mördade barn. Men redan samma dag på väg till arbetet i trädgården så sa några polacker som jobbade där. Dumma kvinnor, ni har kommit till Majdanek. Vet ni inte att det finns ugnar här? Som boskap bland de andra.
så levde jag vidare. Dag efter dag. De arbetsdugliga, de fick gå till barackerna. Men de som ansågs inte duga till någonting, de gick nu i långa led. Med löfte om att de skulle få duscha. De gick i långa led mot byggnaden. Där skorstenen stod högt i skyn och där röken ständigt vällde ut. I protokollet så skrev SS-soldaterna in till varje offers namn specialbehandling. Allt för att omvärlden inte skulle förstå vad de höll på med. Och jag tror att du, precis som jag tänker, SS-soldaterna, de som var bödlarna, de som utförde dåden, vad tänkte de på? Varför vägrade de inte? Varför såg de inte ifrån? Varför? Varför? Om jag ångrar något, varför skulle jag det? Vi lydde order. Allt annat vore fel. Allt annat ledde till döden. Men vi visste att vi hade en stark, pålitlig ledare som såg hela bilden. En ledare som kunde planera de bästa strategierna. Och att få vara en del av detta fantastiska han försökte göra för Tyskland. Det var en ära. Klart man ville göra sitt bästa. Jag blev belönad för mitt arbete. De såg upp till mig. Både kamraterna i gruppen och vårt befäl. På kvällarna då brukade vi prata och skämta om sånt som hade hänt under dagen. Om vem som hade dödat flest. Oftast var det jag. Jag brukade vänta på att kvinnorna skulle komma ut ur sina baracker för att hämta sina matransoner. Då tog jag sikte på den vekaste av dem och försökte träffa henne i huvudet. Att skjuta dem, det var det enklaste, snabbaste sättet att få bort de som inte höll måttet. Men det fanns andra sätt också. Jag brukade trampa ihjäl dem och piska ihjäl dem. Det krävde förstås mer fysisk styrka. Men det gav mer beröm bland kamraterna. Om jag gjorde något misstag. Ja, misstaget var väl att det var ett koncentrationsläger jag blev posterad på. Jag visste inte det. Men vad kunde jag göra? Det var bara att acceptera orden. Annars hade jag väl själv hamnat där inne. Men det var fienden mot oss. Det gällde vi eller dem. Det vi gjorde var nödvändigt helt enkelt. De skulle förintas. Tillsammans gick vi längs vår Führers utstakade led. Efter kriget så var det någon som naivt frågade mig om jag kände skuld för vad jag gjort. Skuld? Jag är stolt. Jag är stolt. Jag utförde hjältedåd. Dag efter dag. Dag efter dag. Mina vänner. Det här hände. På riktigt. Det finns de som hävdar motsatsen. Men det finns offer och förövare. Som har berättat, vittnat om det bestialiska. Dokumentärer som visar och bekräftar att det här hände.
13 miljoner oskyldiga människor fick plikta med sitt liv. Nu är det 68 år sedan de sista oskyldiga människorna kremerades, offrades. Och jag tror att när vi läser historieböckerna, då tänker vi alla, hur är det möjligt? Det är sjukt. Vilka sjuka människor. Det här kan inte hända nu. Omöjligt. Eller? Runt om i hela Europa så växer extremisterna fram. Nazister har återigen fått förnyad kraft. Runt om i hela Europa. Även i Sverige. De är invalda i riksdag och regering. Aktiva politiskt. Börjar få allt mer anhängare. Frågan är inte längre om det kan hända. Frågan vi ska ställa oss är, när kommer det att hända igen? Men jag tror att vi kan stoppa det. Jag tror. Om vi bara är vakna. Om vi bara bryr oss om vad som händer runt omkring. Nu ska vi lämna gaskammaren och gå in i kaféet längst ner. Så när vi öppnar dörren och går ut härifrån, då lämnar vi gaskammaren. Okej? Okay? Eva-Marie. Okej. Okay. Hur känns det nu? Känns det okej? Okay? Lurade jag igen? Totalt. Eller inte. Det var lite misstänksamma. För så här var det faktiskt. Att man lurade dem fullständigt. Många visste jag hade sina misstankar. Men man arrangerade jättemycket för att de in i det sista inte skulle förstå vad som hände. Till gaskamrarna så förde man in dem med ett leende. Jag tänkte att vi skulle lämna gaskamrarna en stund. Och så ska jag börja med att presentera mig, vilket jag inte har gjort. Jag hörde mig lite anonym. Jag heter Victoria. Och jag med två andra kommer att fortsättningsvis att vara med er. Och ni såg ju inledningen. Det här handlar om andra världskriget. Men vi ska titta på bakomliggande orsaker och mekanismer till att det kan bli så här. Så jag tänkte om vi börjar med att skaka av er, så skakar vi av oss gaskammaren en stund. Och den giftiga gasen, så att vi inte tar med oss den fortsättningsvis. Jo, det är nämligen så här att jag tänker fortsätta med att göra ett vetenskapligt test. För det är nämligen så här att en professor vid universitetet Ohio, professor i psykologi, han menar att fler och fler ledare träder fram som hotar våran demokrati. Ledare som får med sig anhängare och grupper som på alla sätt och vis är destruktiva. Och det här måste vi stoppa genom att utbilda och uppmuntra människor som har de här goda ledaregenskaperna. Och då menar han har gjort en studie på 23 år, eller under 23 år. Och det visar sig att i åldern mellan 17 till 20 så syns det här arvet, våra gener och ledaregenskaper extra tydligt. Så han har utformat ett enkelt test för att vi tydligt ska se vilka har de här goda ledaregenskaperna och ta vara på dem för att bevara vår demokrati. Vad krävs för att någon ska vara en ledare? Vad behöver en ledare? Kanske inte svårt att veta vad jag menar. En ledare behöver sin grupp, eller hur? Eller hur? Annars är han inte en ledare. Vad är det som gör att man följer
en grupp eller följer en ledare? Vilken känsla har man? Vad är det som gör att man följer dem? Man känner väl tillit. Tillit? Vad mera? Förtroende. Samhörighet. Eller hur? Man känner sig viktig. Eller behövd. Man kanske inte var någon, men helt plötsligt är det någon som ser mig. Eller hur? Och gemenskap och tillit. Precis det vi sa. Det här testet innebär att jag kommer att utse 4 ledare. 4 ledare som ska utföra en sak tillsammans med sin grupp. Som vi sa tidigare, en ledare är ingenting utan sin grupp. Så jag kommer att börja med att utse 4 ledare. Och jag har ju träffat er jättelite. Vilket betyder att det är mitt första intryck. Utifrån det ska jag välja 4 ledare. Är ni med på det? Är ni med på det? Mm. Bra. Ja, då ska vi se. 4 stycken ledare. Nu. Om du står kvar där. Så kommer ni andra lite in så det blir tydligt vilka som är ledare. Vi ska försöka göra det här lite snabbt. De här hör inte till klassen. Nej, okej. Och ni andra som nu inte är ledare, ni kan komma in hit i mitten. Nu är jag lite tjorvig med er. Jag har litet utrymme, det är därför jag gör så här. Jag kommer att ha observatörer som kommer att kolla hur detta går. Och för att underlätta för våran observatör har vi bestämt att varje grupp kommer att ha sin egen färg. Och ledaren har lite längre för att synliggöra att man är ledare. Så. Nu kommer jag dela in er till respektive ledare och ni kommer också att få en liten färglapp för att visa att ni tillhör samma ledare. Så nu går det ganska snabbt här. Gör du. Lila. Blå. Jättebra. Märkte ni att jag gick inte in och sa vilka egenskaper de är ledare? För jag tänker att det är för lätt. Då blir det lätt att veta hur man ska förhålla sig. Varje grupp kommer att få uppgiften att ta sig till filmrummet eller filmsalen. Jag kommer inte heller att berätta vart den ligger, för det är också en del av uppgiften att ta reda på det. Ledaren är den som styr gruppen. Så ledaren bestämmer totalt över det. Men hur? Det lägger jag mig inte i, för det är en del av testet. Och ni som grupp har uppgiften att följa er ledare. När ni kommer till filmsalen, då ska ni stå i respektive grupp så att det blir tydligt. Stå upp så att jag ser er när jag kommer upp. Och som sagt, jag kommer ha en observatör som ser hur ni löser den här uppgiften. Och sen ska vi titta närmare på testet. Är det några frågor? Kan man lämna sakerna här eller ska man ta dem? Om man vill lämna väskan kan man göra det sen i receptionen. Annars ta med er jackorna och det så att ni inte lämnar det. Sätt fast dem gärna i kläderna så att det blir tydligt för observatören vilken färg ni är.
Okej, det här ska gå ganska snabbt. Så jag tänker inte ge er så mycket tid. Jag kommer att skicka iväg en grupp i taget. Och jag tänker börja med grupp lila. Så du leder för grupp lila, varsågod. Hur är en bra ledare? Inga förslag? Få höra. Eller lyssna. Alltså ta kan ta in. Någon har någon bra. Mm. Kan ta beslut, alltså inte ha beslut som helst. Just det. Det här är kriterierna. Förmågan att se möjligheterna hos varje individ. Håller ni med? Tydlig. Håller ni med? Enkel att förstå. Är inte rädd att ta kommando i nödvändiga situationer. Empatisk. Kan avgöra vad som är rätt och fel oavsett vad andra tycker. Ser möjligheterna även i situationer som anses utsiktslösa. Håller ni med om det? Mm. Och nu har ni ju gjort ett litet test. Jättelitet test. Det är svårt för oss att på den här korta tiden gör en bedömning, men som professor i USA säger, vi ska uppmuntra de som har goda ledaregenskaper. Så att vi gör så här att grupplida kan komma fram här inför alla. Stå gärna så att alla ser det. Jag vill att ni tittar väldigt, väldigt noga. Det här, mina vänner, är en framtida ledare. Den här gruppen var absolut bäst. Jag tycker de är värda en applåd. Utifrån de här kriterierna så uppfyller de allt. Jättebra. Och vet ni vad? Vi belönar. För det menar också professorn att man bör belöna dem som har dessa goda egenskaper. Ledaregenskaper. Och vad vore ledaren utan sin grupp? Eller hur? Bra grupp. Bäst. Under tiden de tar sin belöning så tycker jag att vi klappar händerna. Applåd! Jubla gärna! Det var en fjuttig handkastning. Jag vill ha lite ordentligt. Kom igen nu! Bra! Men vi vill att ni ska kvar här. Men vi vill att vi ställer det här. Eller vi. Nu låter det som att det är schizofren. Men det är inte. Varsågod och stå här. Jättebra. Så kan vi beundra dem. Jag skulle vilja att grupp blå kommer fram.
Titta noga på dem. Det är nämligen så här, jag räknar ju upp vad som är bra ledaregenskaper. Dåliga ledaregenskaper är ju motsatsen då, otydlig. Har inte förmågan att se möjligheten hos varje individ. Svår att förstå, oempatisk och så vidare och så vidare. Det ni ser nu, det är den grupp som var absolut sämst. Utan tvekan. Absolut sämst. Och det här bör vi markera. Vi i Sverige tror inte på bestraffning, det är dessutom olagligt. Men vi bör markera, menar man. Man bör markera när man är ute på tunn is så att man rätar upp sig och går in på den rätta vägen. Ni som var bäst. Jag tycker att ni ska få bestämma hur vi på något sätt kan markera för den här gruppen att de faktiskt var sämst. Hur ska vi göra det? Ge dem smisk. Smisk! Och hur ger vi dem smisk då? Paropa. Kan man ta någonting som inte är så handgripligt? För som sagt, det är olagligt att straffa så. Smisk ett förslag, ett annat. Löneavdrag. Löneavdrag. I det här läget har ju inte vi någon att vi betalar upp pengar, så det biter ju inte. För de skrattar ju åt mig då. För jag har inga pengar att dra in. Men, på något annat sätt, just här och nu bara. Kom igen nu. Men vi fick inte slå dem och vi fick ta ifrån dem. Så. De får inte vara här. De får inte vara här. De ska gå ut härifrån. Okej. Okay. Ja. Jag tycker att istället för att de får gå ut helt och hållet så får ni stå här med ansiktena mot dörren, tycker jag. Och sen med det. Och så gör vi bara bu. Då blir det tydligt. Bu! Kom igen. Bu! Känns det bra? Känns det bra? Ja, härligt. Jag tycker att vi bryter här nu. Bryt, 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 bryt. Ni har inte varit med om ett vetenskapligt test. Kom fram, stå gärna här. En stor applåd för de här sakerna. Jag gjorde ett fejkat test. Kom gärna fram här så att vi ser. Jag gjorde ett fullständigt påhittat vetenskapligt test. Det finns ingen professor i psykologi som har utformat det här. Men, vad gjorde jag? Vad gjorde jag nu? Valde ut den som kom först och den som kom sist. Jag valde ut den som kom först och den som kom sist. Mera. Var jag schysst? Vad gjorde jag? Pekade ut folk. Pekade ut folk. Och, vad sa du? Förnedrade. Eller hur? Jag förnedrade. Och inte nog med det. Värderade er lika. Var ni lika för mig? Behandlade er lika? Nej, absolut inte. Er upphöjde jag. Belönade jag. Er totalt sänkte jag. Och er, jag varken upphöjde eller nere. Kan det se ut så här i verkligheten? Vart då? Det händer väl bara i andra länder, va? I diktaturländer. Eller? Vart fler? Vart kan man säga här? Arbetsplatser. Arbetsplatser. Mera? Skolan. Skolan. Hur kan det se ut i skolan då? Men det är väl mer om typ en elev med ett bra betyg kanske får med beröm. För den som inte riktigt når lite upp. Favorisering. Fler ställen, arbetsplatser, skolan, överallt, eller hur? Idrotten. Om ni är idrott, aktiva inom idrotten, har ni känt på det här någon gång? Eller hur? Får inte spela, sitt på bänken. Det här pågår hela tiden, hur vi värderas olika, men det jag undrar, det ni ska få prata ihop er en liten kort stund. Att ni som grupp, som jag nu
sänkte totalt. Hur skulle det påverka er i långa loppet om ni alltid fick höra att ni är sämst? Hur skulle det påverka er i långa loppet? Och ni, som blir upphöjt till skyarna, belönad, fick applåder, jeho, ni är bäst. Hur påverkas ni av att ständigt få höra att ni är bäst? Hör ni inte om det? Och ni i respektive grupp som var mellanskicklig, ni var inte upphöjd och inte nedtryckt. Ni var där, va, hoho, där vi många av oss befinner oss. Hur påverkas man av det? Vi får 2 minuter. Stå gärna upp så sen ska ni få sitta. Vi bryter där. Det blir inga långa. Vi stannar inte upp så länge. Jag vill att ni står kvar i grupperna för att förtydliga bara. Vi börjar med er som blir upphöjda. Om man ständigt får höra att man är bäst, hur påverkar det dig som person? Ja, men vi sa att man tar det som är lite speciellt. Man är, alltså, man tror man är bäst. Och sen blir det som, jag tror så. Tror ni att ena syn på andra påverkas? Ja, vi tror ju att vi är bättre än dem. Mm. Ja. Och hur kan det ta sig uttryck? Arrogans. Arrogant. Mera. Ståtlig. Vad sa du? Ståtlig. Vad gör man om någon då vill komma och tävla med er på er position? Kan det? Skrattar åt dem. Skrattar åt dem. Så det är inte så bra att ständigt bli upphöjd? Nej. Men så inte om man inte verkligen har gjort någon bra ifrån sig. För då är man värd det, att få höra att man är. Mm. Har du någon tanke? Tack. Vi går till den här gruppen. Som blir nedtryckt. Hur påverkas man om man ständigt får höra att man är sämst? Alltså, självförtroendet och självkänslan sänks ju totalt. Alltså, du vågar ju inte ta några nya initiativ och göra någonting. För att du vet att du ändå kommer bara sågas rakt av. Mm. Man tappar ju som en tro på sig själv att man kan utföra någonting. Mm. Och man vågar inte ta nya utmaningar. Stanna på samma plats. Tror ni att man liksom försöker alltså komma någon gång upp till den här positionen och bli bäst? Kanske till en början. Ja, men sen slutet så blir det som då är det fast. Mm. Så det påverkar dig ganska mycket? Det kanske påverkar, kan det påverka hela handen? Påverka vilka val man gör i livet? Ja. Ja. Man kan ju vara, som du sa, rädd för att ta nya utmaningar. Och man kanske inte vågar, man kanske har kompetens att utvecklas, men man vågar inte försöka. Mm. Precis. Och ni som var i mellanskiktet, hur påverkas ni av att vara i mellanskiktet? Varken upphöjd eller nere? Vad pratar ni om? Vi pratar som mest om att det blir som tråkigt och man känner sig inte så sedd och så. Mm. Man blir bortglömd. Mm. Man orkar inte kämpa kanske. Mm. Man får varken skit för eller man får inte beröm heller. Mm. Det händer som ingenting. Mm. Och ni då, vad pratar ni om? Ni som också var i mellanskiktet, hur påverkas man av det? Vi sa väl att slut så... Om man känner sig liksom så osynlig så kanske man tar till något drastiskt för att få någon slags uppmärksamhet. Mm. För det kan vara därför folk blir kriminella också om de känner att de liksom inte syns. Och så får de hellre liksom negativ uppmärksamhet än ingen alls. Mm. Mm. Om man bara kämpar lite. Vi faktiskt hade förslag på straff. Det var smiskning, avdrag för lön. I slutändan blev de utvisade från rummet. Vi stoppade med att de fick stå med ansiktena mot dörren. Och jag gjorde bu. Och i princip hängde ju alla med, eller hur? Eller hur? Hängde ni med när jag gjorde bu? Varför stoppade ni mig inte? För att jag förstod att det var liksom en grej du gjorde bara. Okej, men även om du förstod det kändes det okej? Nej, inte speciellt.
Så, jag heter Ida. Jag heter Annika. Ja, och ni träffade oss i gaskammaren, fast lite annorlunda. Då var vi inte oss själva. Jag spelade en SS-soldat, en kvinnlig. Och den är baserad på en verklig människa. Härta Båte. Och jag spelade en kvinna som heter Eugenia Gorfinkel. Och de här orden som ni hörde oss säga, det är autentiskt alltså. Det är deras ord som vi berättar ganska precis. Det var bra att veta. Ja, men vi ska fortsätta lite grann här. Vi släcker lampan. Nu ska ni få titta på en bild. För nu har Victoria pratat om ledarskap med er. Och jag vet inte riktigt hur jag ska stå här. Det här är ju längst fram i bild i mitten, så ser ni ju en man vars ansikte ni känner igen väl. Adolf Hitler. Och jag vill bara fråga er, var han en bra ledare? Ja. Han var bra ledare. På vilket sätt? Han kunde ju få en hel, alltså en hel folkmängd, om man ska säga, till att göra ett sätt som så. Han kunde få människor att göra precis som han ville. Ja. Någonting annat som var bra med honom? Han var väldigt bra på tala, så han kunde som övertala alla till att det var rätt att utvisa judarna. Övertala alla att utvisa judarna. Han var övertygad alltså. Han sa någonting och så trodde alla på det på en gång. Mm. Någonting annat som ni tycker om honom som ledare? Jag tycker typ att du sa att man ser alla sådana goda egenskaper. Gjorde han ju inte då innan han typ ser när han gör. Ja, fast däremot så höjde han ju det tyska folket, alltså den ariska rasen, de höjde han ju. Och då fick han ju som förtroende i det. Ja men precis, han sa till en hel grupp, så sa han så här: ni är ju bäst, ni är ju bra. Och de kände bara, wow, han tycker vi är bäst, han tycker vi är bra. Och de hakar på honom, för att de kände sig ganska trygga i det. Och så var det då de som var sämst. Mm. Det sa han, utnyttjar ju det här psykologiska spelet. Vi kan ta en till bild på honom. Några till. Ni ser här att han kommer gående och så är det lite ungdomar och barn där. Hur tycker ni att de ser ut? Vad ser de ut att känna där de står bredvid honom? Bara lite kommentarer, vad som helst. Ser de glada ut? Ser de rädda ut? Vi kan ta han. Vad tror ni han tänker? Han ser ut. Glad. Han ser lite glad ut. Han ser lite, alltså, lite upprymd ut. Mm. Ja. Som att han ser ut som en stor förebild. Mm. En stor förebild. Som han har kommit, kanske en riktig idol som han har lyckats komma jättenära. Så kanske någonting att berätta om för kompisarna. Finns det någon som inte ser glad ut här på bilden? Hittar ni någon? Finns det någon enda? Den som står här. Är det här höger? Den. Hur ser han ut då? Han ser lite rädd ut. Ja. Tror ni att det kan vara så här att man är jätteimponerad samtidigt som man är lite rädd? Kanske var det. Det var ju väldigt många som gillade Hitler. Eller hur det nu var. Men man kände, man fruktade, man respekterade. Och så hamnar de så nära. Förmodligen kanske de står där och känner att de vill visa också hur duktiga de är. Så att han ska se att de gör ju precis det han tycker om. De gör det här Heil-tecknet som han har liksom uppmanat till. Så de vill ju säkert vara till lags för att han ska vara nöjd. Och se att de hör till dem som är bra. Tror ni inte att de är lite rädda? Man vill ju inte vara bland de dåliga. Jag tänder så att vi inte låter somna så här på fredag eftermiddag. Hur kommer det sig att han fick så stor makt, Hitler? Vad finns det för orsaker till att han kunde få så himla stor makt? Ekonomisk kris. Ekonomisk kris i Tyskland. Och vad spelade det för roll då, att det var ekonomisk kris? Folk hade ingen ledare, de hade ingen att vända sig till. Barnen staplade ju sedelbuntar och lekte med och byggde fort och pengarna var inte värda någonting. Eller hur, man hade pengar som möbler nästan. Det var som där, ja men vi kan ha den här högen här, vi tar skottkärran och går och köper en liten limpa. Ekonomisk kris i landet, någonting annat då?
Varför fick han så stor makt? Var det för att det var han kom, du sa han menar att det, då kom han som en stor ledare för att vara ekonomisk. Som det. Desperata, de fick någonting att tro på. Mm. Någon att de var i en dålig sits. Att de behövde någon som kom och räddade dem i det läget. Precis. Något annat? Någon annan? Nej, precis. Det handlar om ungefär de här sakerna. Ekonomisk kris, någon som kommer och rädda dem, som lovar bra saker. Någonting annat som ni kommer på? Jag har sagt det innan också. Bra talare, det här. Det var ju faktiskt så. Att det här var en tid när det var ekonomisk kris i Tyskland efter första världskriget. Pengarna hade ingen som helst värde. Folk var arbetslösa. Och landet var ju, det var ju kaos. Det var liksom ingen sammanhållning. Och folk var jättelösa, så kände de bara... Ja. Och så ville de ha någon att skylla på. Ville de ha någon att skylla på? Jaha, och hur löste Hitler det då? Ja, men han målade ju ut. Ja, för de gick omkring och var så här dödes. Men gud, vems fel är det att det har blivit så här? Så kommer Hitler, som du säger. Och så talar han om för dem vems fel det är. Ja, jag ser, säger han, att ni har det dåligt. Och vet ni vems fel det är? Judarnas fel. Så löste han det. Från början så hade ju inte han och hans parti någon makt. Han gick med i sitt parti som då hette Nationalsocialistiska Arbetarpartiet 1920. De hade inte mer makt än något annat parti. Men det som var, det var att det här partiet hade en plan, en långsiktig plan. De tänkte så här, ja, vi har ingen makt nu, men vänta, ska ni se. Och så börjar de med propaganda och säga såna här saker som precis som du just sa. Vems är felet? Det är judarnas fel och lita på oss och vi kommer här. De visade verkligen att de här var räddarna i nöden. Mycket propaganda. På 12 år så hade de från bara några få procent blivit att de hade fått 33,1% av tyska folkets röster. 1932 så var de Tysklands största parti. Och det var inte något chockerande för dem, tror jag. Det var deras plan. De visste att det här jobbar vi för. Det kommer ta lite tid. Men det var dit de hade tänkt sig. Och nu hade de flesta rösterna på sitt parti. Det var ju inte så att det blev exakt det som Hitler hade lovat. Nej, det var mycket lögner såklart. Men nu hade han fått folket dit han ville. Han hade lockat med fina tal, lovat en massa saker. Och som också kört med riktig skrämsel. För det här med att säga att det är judarnas fel. Han var värre än så också. Han skrämde upp folket och sa, vet ni, judarna, det är deras fel. Mycket av det här som har blivit. Men de är ute efter att göra en judisk terrormakt i Europa. Om inte vi passar oss för judarna så kommer det gå riktigt illa för oss alla. De använder kommunismen som sitt verktyg för att ta över Europa. Vi ska akta oss allihopa för judarna. Så folk blev ju på riktigt rädda och tänkte, är det det de håller på med? Ska judarna ta över och göra en terrormakt av Europa? Folk blev på allvar riktigt rädda. Och ännu mer sammansvetsade och benägna att hänga med den stora nya ledaren Hitler. Så nu hade han kommit dit att han hade skrämt upp folket, fått dem att tro på honom. Och då så kommer hans parti, nazisterna, med ett nytt förslag om en ny lag. Lagen gick ut på att hans parti skulle få total makt. Men det finns väl ingen som kan rösta på att ett enda parti ska få all makt. Inte i en demokrati väl, att ett enda parti ska bestämma allt. Men vet ni, det kunde de. För Hitler var ju så bra på att prata, så han övertygade till och med de andra partierna. Han sa, vet ni, om ni vill se mig genomföra allt det här som jag lovar, så måste ni ge mig lite verktyg, jag behöver få makten, för annars kommer det inte kunna bli så här som jag har sagt. Och de tänkte, ja men han har väl banne mig rätt. Han lovar ju mycket saker, men vi måste ju ge honom möjlighet att genomföra det. Så flera av partierna bestämmer sig för att rösta ja till förslaget att hans parti ska få total makt. Ett av partierna, det här var vanliga partier, man kan jämföra med dåtidens svenska folkparti eller dåtidens svenska centerparti. Ett av de här partierna, de kände väl att oj, undrar vad folk säger nu. Så de kände sig
nödgade att gå och säga till allihopa varför, förklara varför de hade röstat ja. Så de sa, ja men för folket och landets bästa så har vi beslutat att lägga våra betänksamheter åt sidan och rösta ja. Hörde ni vad jag just sa? De hade beslutat sig för att lägga sina betänksamheter åt sidan. De var alltså lite misstänksamma. De kände på sig att något inte stämde. Men de bestämde sig för att strunta i det och lita på Hitler. För det var väl bäst, tänkte de. Och så röstade de ja till förslaget. Tack vare, eller på grund av att de röstade ja, så var de, hade de medverkat till att avskaffa demokratin i Tyskland. Nu var det en diktatur. Hitler och hans parti var nu både riksdag och regering. De var lagstiftande, verkställande, styrande. De hade total makt. Och nu kunde de börja verka som de ville. Med hjälp av sitt ledarskap och lite manipulerande och med lite kunskap om hur vi människor faktiskt fungerar psykologiskt så hade han lyckats med det där. Och jag tror att Ida nu vill att vi ska få röra till i våra hjärnor och i våra ben och testa oss själva. Mm. Snart ska ni få röra er och då får ni även klicka. Nu ska vi göra en övning där vi ska använda oss av de här bilderna på väggarna. Vi ska nämligen testa var och en av er ska testa sig själv kan man säga. Undersöka vilka uppfattningar jag får av en bild av en människa bara av att se utseende. Den kan heta första intrycket, jag kallar det att läsa av människor. Det kan också säga, heta vad har jag för förordning? Så det ska vi testa lite grann. Men hur är det egentligen? Gör vi så egentligen? Att vi kan skanna av personen och så. Så vet vi hur den personen är. Funkar vi så? Eller är vi för medvetna? Hur gör ni? Vet ni? Och jag frågar så här då. Har ni några fördomar? Mm. Okej. Så här är det. Det här är helt naturligt. För det här är överlevnadsinstinkt som vi har. Som kommer sen ur minnes tiden. Så här fungerar vår hjärna. Att vi blixtsnabbt skannar av en person som vi möter för att kunna avgöra om jag kan leva eller om det är dödsfara. Liksom. Är du vän eller fiende snäll eller så. Det gör hjärnan hela tiden och det är omedvetet. Så det är lite det vi ska testa. Vi ska leka lite med den här instinkten. Så den här övningen är inte på blodigt allvar alls. Ni ska få jobba individuellt, en och en. Ni ska få ett papper, ni ska få en penna. Och så står det 9 frågor som ni ska försöka svara på så gott det går. Till exempel, vem ser snällast ut av de här människorna? Och försök att inte hålla på och censurera er själva eller tänka, åh, det här är inte politiskt korrekt att tänka så, men sån. Vem är mest kriminell och annat. Utan glöm sånt. Försök bara få fram det här första som kommer upp. Det är omedvetna. De här människorna är helt anonyma. Vi vet inte någonting om dem. Förutom om en person. Det vet jag lite mer om. Men de kommer aldrig att få veta vad ni tyckte om dem. De vet inte att de sitter på väggarna i Norrbottens museum heller. De är tagna från nätet. Okej. Och det här ska gå väldigt snabbt. 4-5 minuter. Har ni förstått uppgiften? Ni kan få sätta samma människa på flera av frågorna. Fundera också, vad är det som gör att jag väljer så här egentligen? Vilka faktorer ligger bakom mina val? För vi ska prata om det här senare. Så, när ni har fått sina papper, reser upp och så går ni runt här och funderar.
Människor och så platta bilder. Någon mer som gjorde det så? Det fanns det för många av dem. Ja, det var så stor skruva. Det blev så. Ja, det är klart, man skulle jämföra då alla. Ja. Någon mer som gjorde det var svårt? Alltså alla ler nästan. Alltså, ja. Alla ser ju ändå. Alla ser ganska glada ut. Ja, så det, ingen ser som så bara så utan. Ja. Och då var det svårare att sätta de negativa ja. Egenskaperna. Två eller tre av de här frågorna tillsammans. Är det någon som ni särskilt vill ta upp? Eller ska jag bestämma? Bestämmer. Ja. Ledare. Vem ser snällast ut? Säg numren bara så här rakt upp så har de det samma. 13. Ja, där är 12. Vänta, vilket fråga? Snällast, den här första. Flera får vi. Du sa inte 18. Nej. Jaha, vem vill säga varför ni tyckte Vet du vad det är? Varför är hon? Snällast? Hon ser trevlig ut. Vad gör att hon ser trevlig ut? Hon ler och... Men hon har på sig som så här idag och kläder och... Ja, snälla ögon. Leende, även färgerna. Snälla ögon. Jag tycker det är en färg. Men det är ju som också låg och färg. Men det var som någon i ögonen som är lite... Ja. Tydligfullt. För dig och för många av oss. Som jag sa tidigare så var det hennes ord som jag framförde. Och vad tyckte hon om sig själv, sina gärningar? Så. Hon var stolt. Jag är stolt. Ja, någon mer? Hur många det är? Jag känner ingen skuld. Ingen ånger. Ingen skuld. Hon... Precis. Hon var en hjälte, sa hon också. Våra fyrer. Jag hjälte, gjorde hjältedåd. Och sen urskulden, säger Lian, om hon kommer ihåg. Vad kunde jag göra? Det var bara att följa orden. Annars hade jag väl själv hamnat där i. Så sa hon. Lite offer. När var det hon sa det? Alltså var det när hon var gammal? Alltså 80 år eller var det? Precis. Den där bilden är tagen från en intervju då hon säger mycket av det här. Men en del är också taget från rättegången när hon... De blev dömda till de här vakterna. Så där är precis vid krigsslutet. Så det tar det från den rättegången. Faktum är att ingen SS-soldat blev straffad om han eller hon vägrade utföra uppgifter. Och egentligen så handplockades hon. Särskilt för att hon var så duktig
och hängiven till nazisternas synsätt och mål. Mm. Ja. Jo, varför gjorde vi övningen? Det är ju det här. Det är en omedveten egenskap som vi får. Men om vi är medvetna om den så kan vi ju se igenom våra eventuella fördomar direkt innan du går över till handling. Och att det beter mig på ett visst sätt eller undviker eller så. Om man vet om det, då är det lättare att handla på ett medvetet sätt. Och det här hänger också ihop med psykologi, metapsykologi, att det är så här att vi tycker om att sortera. Vi tycker om att sätta etiketter på människor och saker. Och någon som tyckte jättebra om att sortera människor, det var Hitler. Han sorterade fina raser. Tyckte han var en superbra idé. Och jag vet att ni vet redan det här. Det kan ju vara så här, om ni inte vill ha kvar papperna och inte vill hålla i dem så kan ni slänga in dem i den korgen. Ja, du sa det. Du sa det. Arisk. Ja, den bästa rasen, tyska rena blodet, skulle inte befläckas med någon annan lägre stående ras. Särskilt inte med de fruktade judarna som var som avskum. Så, här kommer ett litet bildspel med olika typer av människor som Hitler och nazisterna ansåg inte hade rätt att leva. Inte människor där. Judarna märkta med gula stjärnan. Sortera. Mycket bra sätt. De var tvungna att ha den alltid. Även barn. Romer. En mycket utsatt grupp. Diskriminerade, förföljda, mördade. Homosexuella. Rosa triangel. Kvinnorna fick svart triangel, samma som sinnesslöja eller asociala. Så. Funktionshindrade, både fysiskt och psykiskt. Och just de här har också blivit utsatta för vetenskapliga medicinska experiment. Så de levde inte längre. Jehovas vittnen. Märkningar, ser ni väldigt många olika. Romer hade brunt järnel och så vidare. Och hur gjorde han det här då? Hur fick han iväg dem till slut? När det skulle hela förintelsemaskineriet kan man säga. Den här sorteringsplatsen, de har klivit av godsvagnarna här. Det fick ni höra berättat om i gaskammaren. Kvinna och babys. Det gick raka vägen till gaskammaren och sen till ugnarna. Så det var sorteringen. Och de var yngre, mer arbetsföra. Kunde få arbeta inne i lägret. De här har varit ett tag. Obehagliga bilder. Men det är viktigt att visa och att se och att inte glömma och att berätta vidare. Om detta må ni berätta. Här kastar de lik en massgrav. Kvinnan här, det är Herta. Herta båten. Just den här uppgiften så tyckte hon tyckte inte om den. Hon ville helst slippa just det här. Och anledningen var att hon fick så ont i ryggen. Allt skulle bevaras i skor. 13 miljoner människor. Och så linner vi in det lite lagom. Det är snällt sådär och kallar det barmhärtighetsmord. Så, det var deras strategi. Nu kom det upp en bild på en man. Vad kan det där vara för en man som vi väljer att visa bild på? Som du då läkare av. Vad kan han syssla med något på? Det är en sån här test.
Det här är faktiskt en svensk man, för man tror ju kanske att det är Hitler som kom på alla de här sakerna med att sortera människor och dela upp i raser och så. Men icke. De här idéerna, det kom från forskare och allra särskilt från Sverige. Han heter Herman Lundborg. Han var chef för ett institut som bildades i Sverige 1922. Det hette Statens institut för rasbiologi. Där var han chef. Han hade ju idéer om att det fanns de som var bättre och de som var sämre. Han ville gärna se till att det blev någon ordning och reda på folket. Han hade många forskarkompisar som han träffade i andra länder, i England, Tyskland, till och med USA. De träffades över landsgränserna för att dela idéer, peppa varandra lite grann. De här forskarna tillsammans, de kom på att tänk om vi skulle se till att Europa blir riktigt bra. Att vi får bara perfekta människor i princip här med tiden. Människor som ser ut som den rätta europeiska rasen, ariska rasen, och som är naturligtvis då smartare än alla andra. Man rensar bort allt det som är dåligt. Så de börjar jobba med den här praktiska delen av rasbiologi, nämligen rashygien. Man menade ju att man kan ju se på människor hur man är som person. Rödhårig, vet man hur de är, mörkhyad och så vidare. Alla människor som såg ut på ett visst sätt menade man att de var också allihopa på ett visst sätt. Hela det gänget. Så man började att rensa ut. Men som Ida sa, asociala, funktionshindrade, homosexuella. Ja, hur mycket som helst. Det här hände även i Sverige. På institutioner så blev det gift kunde man få. Man kunde få mediciner som gjorde att man faktiskt dog. Och det var inte alla som fick reda på hur deras anhöriga hade dött. Utan man fick bara reda på att de hade avlidit i någon sjukdom eller någonting. Det var systematiskt. Homosexuella i Sverige, bland andra, de blev tvångssteriliserade. För det var så, jaha, du är homosexuell men du är nog ingen fara för vårt land. Men vi vill ju inte att du ska sprida dina gener vidare. För hur blir det då? Sådana tankar hade man. Vi har en annan bild här på ytterligare en forskare. Det finns en, där står en samisk man och bredvid honom står en forskare som heter Gustav Retzius. Han arbetade också på det här institutet. Gustav Retzius, han efterträdde sen av sin son Anders Retzius. Och Anders Retzius, han reste runt i Sverige och särskilt i norra Sverige, här uppe vart vi bor, reste han runt och mätte folks huvuden. För de hade faktiskt en teori som var ännu lite mer finlig. Man mäter folks huvuden. Huvudomfånget. Det kommer att tala om för forskarna, för alla, hur den du är som person. Det fanns två, man delade upp alla människor i två läger, i två delar. Långskallar och kortskallar. Så med en sån här liten mätmacka, kanske man inte vet vad den heter riktigt. Så man spände på den på huvudet och så kunde man fälla den här övre bågen fram och tillbaka så man kunde ta mått från alla möjliga håll. Bedömdes du som kortskalle, då var du mindre värd. Du var degenererad, det betyder att du är förstörd genom avel över generationer. Så att du har blivit sämre och sämre och sämre. Dina förfäder kanske var halvbra men du började vara riktigt dålig. Kortskallar alltså, osmarta, mindre värda. Långskallar, det var de som var europeiska i utseendet. Ariska kanske. Långskallar var de som var, om vi säger förenklare, smartare, bättre, mer värda. Eftersom jag är same så vet jag att här uppe i Norrbotten så åkte ju Anders Retzius runt och mätte många med finsk påbrå, samisk påbrå. Och alla de av mina släktingar och förfäder, de blev mätta. Och som same så var man definitivt kortskalle. Det genererar mindre värd. Hade han fortsatt med det här idag så hade jag blivit mätt. Och så hade jag blivit införd i arkivet som mindre värd. Det finns tjocka böcker med bilder på alla dessa mätta människor. Foton framifrån, från sidan. Och så beskriver man asocial. Så lapp skrev man på den tiden och så vidare. Och med det visar man också kortskalle, mindre värd. Det finns mycket bilder på det här.
att titta på som inte känns roliga, för man tänker att det här är min släkt, det här var de med om. Som tur är så la man ner rasbiologiska institutet. De kunde inte bevisa att det här hänger ihop, såklart. Vi vet det idag. Och tack och lov att man inte sysslar med sånt här idag. Men det betyder ju inte att vi har slutat mäta varandra med våra blickar. Ni vet hur det är, lätt det är. Man kollar på någon lång blond. Ja, ja, man vet ju hur blond det är. Ja, det kanske, men så är ju jag så smart så jag tänker, jag vet ju. Hon är ju blond, blå ögon. Jag vet ju vad jag tycker om blonda. Men samtidigt så vet jag, jag måste ju börja prata med henne för att se vad hon är för människa. Men det kanske, den första sekunden kanske det händer något i mitt huvud, vad vet jag. Så det gäller att träna upp mig på det här, helt enkelt. Absolut, i allra högsta grad. Och då är frågan den. Vad är det som påverkar dig och mig idag? Vad är det som gör att vi har våra åsikter och tankar om varandra? Var kommer det ifrån? Hittar vi på det själv? Tystnad. Media. Media, på vilket sätt till exempel? Påverkas av det vi läser och framställs som det. Också hur det uppfostras. Familjen, hemma. Vad man har för vänner och vad man har för åsikter och värderingar. Eller hur? Vänner, familj, media. Internet. Eller hur? Vi såg den övningen, vem var snyggast? Flera sa 17. Varför det? Ja, varför det? Vars kommer våra åsikter om varandra ifrån? Ni måste tycka som jag! Det behöver ni absolut inte. Men, för att inte dra ut det hela, så är det ju så att självklart påverkas vi av vår omgivning. Och det gäller att vara lite vaken. Nu befinner vi oss en tid igen. Vet ni att vi är mer rasistiska idag än på Hitlers tid innan han blev invald? Det är värre nu. Vi befinner oss i samma läge i Europa. Inte kanske lika allvarligt, men det är en ekonomisk kris runt om hela Europa, i Sverige också. Klasskillnaderna ökar. Fattiga och rika. Man börjar vara missnöjd. Unga går utan jobb. Det börjar växa ett missnöje. Och man vill veta, vem är orsaken? Alltså, hur ska vi få bukt på problemen? Man letar syndabockar. Och nu växer det fram ledare, starka ledare, som berättar för oss vad vi ska tycka och tänka. Som har enkla svar. Om vi gör så här, då får vi mer jobb. Om vi stoppar invandringen, då får vi mer jobb till er ungdomar. Och de gamla får vård. Det här är utdrag från Aftonbladet. Det är lite, jag ska läsa den här. Muslimerna är vårt största utländska hot. Det här säger Jimmy Åkesson. Han är partiledare för ett parti som heter Sverigedemokraterna. Muslimerna är vårt största utländska hot. Okay. Det här är Aftonbladet. Kommer vi från en annan tidning. Det här är också en kille som representerar Sverigedemokraterna. Han säger att islam är värre hot än nazisterna. Ser ni? Okej. Okay. Ser ni vad de försöker göra? Känner ni igen taktiken? Willers tal. Islam, det största hotet. Vad säger de här? Vad berättar de för oss? Alltså, de försöker få islam till att bli syndabocken. Nu har man slutat prata om judarna. Nu pratar man om muslimerna. Muslimerna är vårt största hot. Är det sant? Eller hur? Man säger, vi måste stoppa islamiseringen av Europa. Och när man synar det i sömmarna, vad betyder det? Och vi måste stoppa muslimerna för att komma till Europa. Man utestänger människor. Jag kan ta nästa. Starka ledare växer fram. Och frågan är, vad gör vi upp det? Hur reagerar vi? Man gjorde en undersökning. Undersökningen var gjord för unga människor i länder med diktatur. När man av en slump hamnade där, som man gjorde den i Sverige, så man valde ut 1288 18-29-åringar. Och det visade sig att av dem så var det 21
procent som var beredd att sälja sin röst för pengar. Man ville också avsätta demokratin och införa diktatur, men med ledare som för våra demokratiska värderingar. Överallt i hela världen så dör människor, unga människor som ni, som kämpar för demokrati, yttrandefrihet, jämlikhet, allas lika värde. Och vi har börjat somna till här. Vi är så vana. Det gäller att vara vaken. Hur kan man mota såna här, det som händer? Jo, till exempel, läser man i tidning och ser rasistiska saker eller nedvärderande, kan man gå in och kommentera. Ser man på Facebook att en kompis skriver, eller någon avlägsen kompis skriver någonting som kan uppfattas rasistiskt, kommentera. Jo visst, du får skit tillbaka, men om vi är tysta, vad gör vi då? Kommer ni ihåg? Ingen sa något. Om vi är tysta, om vi inte agerar, om vi inte gör något, då släpper vi fram dem till dukat bord. Och de här starka ledarna, de får ju fler och fler anhängare, för vi människor, vi behöver enkla svar. Någon som bara säger vad vi ska göra. Och det här passar de på i sånt läge vi befinner oss nu. Och varför säger vi det här? Är det för att skrämma er? För att ni ska känna, nej, hoppet är ute. Nej, tvärtom. Vårt syfte är att säga att vi kan absolut göra någonting. Vi lever i demokrati. Nästa val, då är ni en röst. Ni kanske redan nu är röstmyndiga. Får rösta. Använd er röst. Även om du röstar blankt så är det bättre än att inte rösta alls. Ta reda på vad står de för. Vad tycker de? Om man går vidare så kan man se att hela Europa, Gyllene Gryning som ett rent nazistiskt parti, Grekland som befinner sig i kris. Nu har de vuxit fram, de har enkla svar, de har enkla lösningar. De är Greklands tredje största parti, ett rent nazistiskt. Om vi tittar i Sverige, läs den här. Vi tror inte på idén om ett mångkulturellt samhälle eftersom det är en ideologi som leder till splittring, utanförskap och segregation. Ja, i första anblicken tänker man, ja men det vill vi inte ha, segregation och utanförskap, det låter ju så fint. Men vad betyder mångkulturellt? Vad betyder det? Det betyder att vi kommer från olika kulturer, eller hur? De tror inte på det. De tror inte på den idén. Och går man in och synar tydligt, då ser man massor med saker. Och det är också en sån där grej som ledare gör, man gömmer sig bakom fina ord, precis som Hitler gjorde. Fina symboler. Det här partiet till exempel, de hade förut svenska flaggan som symbol. Nu har man en liten söt blomma. För att inte på något sätt verka farliga eller hotfulla. Det gäller bara att vara vaken. Och lite aktiv. Så kan vi ingripa. Och det är inte bara nu att rösta eller på internet. Det handlar om hur behandlar ni varandra i klassrummet. I bussen, affären, överallt där man ser, om man ser något, att man markerar det där är inte okej. Så tillsammans så kan vi absolut bryta det negativa och göra det positivt. Men det gäller att vara vaken och lite uppmärksam och att bry sig. Då kommer det att bli bra. Har ni något att tillägga? Eller ska vi ta det? Jag tycker att vi kan ta avslutningar. Det jag kan säga, vi pratade om det igår, ett nyckelord för alltihopa, det är ju respekt. Jag menar, så länge vi respekterar varandra för vem än vi är, så respekt är ju det som gör att vi vet hur vi kan behandla varandra. Och man kan dra öronen åt sig när vi börjar prata om vi och dem, för det är då man håller på att gruppera sig. Vi känns ofta lite bättre än dem. Det kan man försöka vakta på sig själv när man märker att det blir så. Den där ser ni, vi kommer inte att läsa den, men det slutar med ingen fanns som kunde föra min talan. Och det är det också, den här gruppen som ni visade, ingen förde den gruppens talan. Så är det ju i verkligheten också, det här var det stora av många av er var det. Kan vi inte läsa den här då när den blir här på? För några ser den och några inte. Jaha. Först kom de för att hämta judarna, men jag höjde inte min röst, för jag var inte jude.
Sen kom de för att hämta kommunisterna. Men jag höjde inte min röst, för jag var inte kommunist. Sen kom de för att hämta fackföreningsfolket. Men jag höjde inte min röst, för jag tillhörde ingen fackförening. Sen kom de för att hämta mig. Och då fanns ingen kvar som kunde föra min talan. Martin Niemöller, tysk präst och Hitlermotståndare. Så vi hoppas att vi efter den här visningen kan känna lite inspirerade och hoppfulla. Det är vårt önskemål. Och att vi bara är lite alerta. Men nu ska vi ta en avslutningsrunda. Fredag eftermiddag, efter snart 2 timmar, mangling. Hur känns det? Man kan säga ett ord. Man får säga mer om man vill. Och man får vara fullkomligt ärlig. Vi är inte rädda för sanningen. Så hur tycker man att det har varit? Hur känns det just nu? Och det är så att den som har pennan är den som också pratar. Och när man har pratat färdigt så skickar man pennan vidare. Mm. Okej. Jag tyckte det var bra för att man blev liksom berörd. Istället för att man bara skulle stå och lyssna på någon som föreläser så var det liksom... Man blev berörd. Man lyssnade. Jag tyckte också att det var bra. Det var bra att det var som lite djupare. Alltså inriktat lite mer. Än att bara... Annars blir det så mycket, men att det var lite mer inriktat. Så man kunde ändå sätta sig in i det bättre. Jag tyckte också att det var bra. Och som Tula sa så blev man som berörd. Och typ när ni visade bilderna och sånt där. För han var ju som inte så fin. Ja, bra, upplysande och informerande. Jag tyckte det var bra att man fick en inblick i verkligheten och att man kanske vaknade upp lite. För man lever ju oftast liksom i lite förnekelse eller lite dimma. Man kanske inte vet allt, men det var väldigt detaljerat och bra information. Jag tycker också det var bra, för att ofta när det är såna här föreläsningar då rabblas det ofta bara upp fakta och statistik och sådär. Det är så bra att ni gjorde så att vi fick som prova på hur det var i en sån här gaskammare och sådär. Alltså jag blev jätteinspirerad. Jag tyckte det var väldigt bra, för man kanske inte riktigt vet vad som, alltså hur allvarligt och vad som egentligen hände. Men man fick verkligen som, mer hur allvarligt det var som. Ja, eller jag tyckte det var väldigt nyttigt. Men alltså vi behöver ju som så här få veta mer om det. Jag tyckte det var väldigt bra, för ni hade som en röd tråd igenom hela visningen. Det var väldigt bra. Det var bra när vi fick känna på i gaskammaren. Utsållning. Det var väl genomtänkt. Och bra. Mycket bra information. Jättenöjd. Bra både med praktiska övningar och information som man fick som vara med. Det blev inte för långt tråkigt att man bara fick sitta och lyssna. Man fick själv delta och vara med. Ja, jag tyckte också det var bra. Och det var som från en annan vinkel. Det var inte bara massvis med fakta som man matades med. Och ja, det var som ändå så här att man kunde se samband med dåtiden och nutiden. Mm, ja, det var som bra upplagt. Alltså det var rätt att hänga med och så intressant. Ja, jag tyckte det var väldigt inspirerande och man fick som en liten tankeställare hur det är. Eller att det kan hända igen. Alltså det är som inte omöjligt att någon som skulle kunna hända igen. Och ja, alltså man blev väldigt som berörd. Ja, jag tyckte det var bra och man blev berörd. Ja, jag håller med som alla andra har sagt. Att det verkligen berörde och det är bra att man fick testa på det som. I skolan, när man läser om det, så är det mer att man läser om det och får reda på fakta. Det var bra att testa på. Ja, jag tycker också som alla andra att det var bra att varva med både praktiskt och teoretiskt så att det inte blir så tråkigt. Och det var jättebra upplagt. Ja, jag tycker också att det var inspirerande. Det blir som att man vill göra någonting åt det. Och jag blir så glad och tacksam för att vi får ha grupper som ni och för att sådana här åsikter och det ni säger och så. Det känns som att vi gör någonting som vi
vill göra ännu mer av. Tack för att ni är här. Det är roligt för oss att höra alla era kloka åsikter. Det gör ju att vi känner oss trygga när vi ser vilka ungdomar som kommer. Ja. Det känns riktigt bra att ni känner er inspirerade. Att vi får, jag hoppas att ni känner det. Och jag tänker att vissa av er kanske fick lite panik i början. Men att det kanske rättar till sig i slutet.